av Jörgen Warborn, Moderaterna, skatten och entreprenören är härmed avslutad. Kammaren övergår till behandla interpellation 190 av Cecilie Tenfjord-Toftby, Moderaterna, konsekvenser av solskatten. Den besvaras av finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, som får ordet. Varsågod. Herr talman, Cecilie Tenfjord-Toftby har frågat mig dels om det är mitt ställningstagande att en fullgod konsekvensanalys genomfördes innan implementeringen av solskatten, dels vilka åtgärder jag tänker vidta för att säkerställa att införandet av skatter är motiverat och dess konsekvenser är ordentligt analyserade. Vad som frågan torde avses är att energiskatt på viss elektrisk kraft i förhållande till genomförda aviserade förändringar av beskattningen av viss förnybar elproduktion. Första steget är den trestegslösning för utvidgad skattebefrielse som regeringen presenterade den 21 november 2016 är nu på remiss. Förslaget innebär en utvidgad skattebefrielse som även avses gälla för viss egenproducerad el som beskattades under den förra regeringen. Den här aktuella ändringen baseras på förslag som lämnades av den förra regeringen tillsatt utredning. Betänkandet behandlades förslagets konsekvenser. Under den fortsatta beredningen av förslagen har dess konsekvenser analyserats. Såväl betänkandet som en promemoria med ett justerat förslag och där beskrivna konsekvenser har remitterats. Den ytterligare information som då kom in har använts vid analyserna. Även i detta fall har en ordentlig konsekvensanalys gjorts och regeringen avser att även fortsättningsvis göra ordentliga analyser. Tack så mycket. Då går det till interpellanten Cecilie Tenfjord-Toftby, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill tacka finansminister Magdalena Andersson för svaret, trots att hon inte svarade på frågan. Nu är det tyvärr så att ministern ibland inte svarar som jag hade tänkt mig. Det kanske inte så konstigt. Men denna gång, herr talman, svarade hon verkligen inte på frågan jag ställde. Min fråga om konsekvensanalys handlade om införande av solskatten. Inte om när regeringen pudlade och nu tar bort sin egen skatt. Hur finansminister Magdalena Andersson så gravt kan missa vad det var jag frågar efter är anmärkningsvärt. Och för att tydliggöra vad jag faktiskt frågar efter upprepar jag nu den frågan. Är det finansministerns ställningstagande att en fullgod konsekvensanalys genomfördes innan implementeringen av solskatten? Inte, herr talman, om borttagandet utan om konsekvenserna av implementeringen av solskatten när den infördes. Det är tråkigt och det är nonchalant att finansministern på sådant sätt undviker att svara. Men nu är det tyvärr så. Men nu har vi ju finansminister Magdalena Andersson här i riksdagens kammare och ger henne därför möjligheten att rätta till sitt misstag och svara på frågan. Det är viktigt, herr talman, att vi får höra hur finansministern ser på konsekvensanalysen av införandet av just denna lagstiftningen där införandet av solskatten möttes med stark kritik och även motarbetade det regeringen säger sig vilja åstadkomma mer förnybar el. Det är också intressant då det visade sig att regeringen missuppfattat EUs krav på hur el från förnybara energikällor måste beskattas. I förordning 2007-1244 om konsekvensutredning vid regelgivning kan vi i 6 § punkt 6 läsa. En bedömning om regleringen överensstämmer med eller går utöver de skyldigheter som följer av Sveriges anslutning till Europeiska unionen ska göras vid en konsekvensanalys. Här, herr talman, missade tydligen regeringen något då de under hösten såg sig tvingade att erkänna att de hade fel. Så, herr talman, därför frågar jag igen. Kunde regeringen gjort något annorlunda? Eller anser finansminister Magdalena Andersson fortfarande att en fullgod konsekvensanalys gjordes? Tack så mycket, finansministern. Varsågod. Herr talman, den förändring som gjordes i budgetpropositionen för 2016 baserades på en utredning som tillsattes av på den tiden när det var Moderaterna som styrde på Finansdepartementet. Och den utredningen gjorde naturligtvis en konsekvensanalys av de förslag som fanns i den utredningen. Den utredningen var också på remiss innan regeringen kom med det här förslaget till Sveriges riksdag. Och när jag tittar i papperna så framstår det som att Moderaterna inte hade någon avvikande uppfattning då, utan det här var också en ändring som Moderaterna röstade ja till hösten 2015. Korrigera mig gärna om jag har fel på den punkten. Så att det var en helt vanlig beredningsprocess. Det var en utredning som kom med ett förslag. Den utredningen remitterades och sen kom regeringen med ett förslag. Här är viktigt att påpeka att den förändring som vi nu kommer att göra baserar sig på en andra EU-regler än den förra
än det som gällde före 2016. Då använde man argumentationen att man skulle ha ett administrativ nedsättning, och där ju den förra regeringen uppenbarligen gjorde bedömningen att detta inte var hållbart. Det fanns ju också hot om anmälningar från svenska föreningar att man skulle anmäla Sverige att detta inte var förenligt med just statsstödsregler, och det utgår jag från var bakgrunden till att Moderaterna när man var i regeringsställning bedömde att detta inte var hållbart. Därför behövde utreda frågan och göra en förändring. Det var också den bedömningen vi gjorde. Vi gjorde den förändringen, men var då också tydliga med att vi skulle undersöka och se om det fanns några andra öppningar för att ha en obeskattad eller mycket låg beskattning på solel. Det var också ett arbete som inleddes och som vi nu kunde komma fram med ett förslag, så att vi nu har hittat ett annat undantag i EU-reglerna som vår bedömning är hållbar och som inte riskerar att leda till att människor i efterhand får betala, efterbeskattas, vilket var problemet att man riskerades att göra med den ordning som rådde under den tiden Moderaterna satt i Finansdepartementet. Tack så mycket. Då går det till interpellanten Cecilia Tenfjord-Toftby, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag kan ju informera Magdalena Andersson om att Moderaterna inte röstade för den rödgröna regeringens budgetproposition för budgeten 2016, där solskatten infördes. När det gäller just införande av solskatten och innehållet av solskatten, så är det en debatt vi har haft tidigare. Dagens debatt, herr talman, handlade om de konsekvensanalyser som gjordes eller inte gjordes inför införande. Detta är en fråga som jag tycker vi borde få ett riktigt svar på. För det visar hur regeringen förbereder de lagar som styr Sverige. Men herr talman, det är kanske inte så konstigt att finansministern väljer att argumentera som hon gör. För hade hon svarat på den frågan jag faktiskt ställde, så hade hon varit tvungen att erkänna att regeringens egna myndighet, eller som ingår i regeringens egen myndighet, Regelrådet, som granskar alla regeringens lagförslag, tydligt uttryckte att konsekvensbeskrivningen inte var tillräckligt bra för just det här lagförslaget och gav tummen ner. Alla remissinstanser, herr talman, är sällan överens om att lagförslag är bra, men att regeringen väljer att bortse ifrån sin egen myndighet, ja, det är rätt häpnadsväckande. Herr talman, nu är det inte bara i det här ärendet som regeringen får kritik av Regelrådet för bristande konsekvensanalyser. I en sammanställning från 2015 visade det sig att endast 36% av regeringens lagförslag fick godkänt utav regeringens egen myndighet. Sveriges elevers skolresultat är ofta uppe till diskussion, och kan du, herr talman, tänka dig den kritikstorm som skulle kommit om bara 36% av Sveriges elever skulle få godkänt i sig matematik. Liknande kritik borde regeringen få för sitt undermåliga arbete med konsekvensanalyser av de lagar som det inför. Så herr talman, ännu en gång vill jag därför ställa frågan till finansminister Magdalena Andersson. Anser du fortfarande att den konsekvensanalys som genomfördes inför införande av en skatt på solel var fullgod? Är det ja eller nej, herr talman, vore bra. Och gärna en motivering till svaret. Tack. Tack så mycket. Till debatten också Jörgen Warborn, Moderaterna, anmält sig. Han får ordet. Varsågod. Tack, herr talman. Det är en viktig fråga som Cecilia Tenfjord-Toftby lyfter. När det gäller konsekvensutredningarna, så det hänger ihop med hela företagsklimatet och lite grann det som jag och finansministern debatterades nyss, alltså konkurrenskraften i Sverige. För har vi bra konsekvensutredningar, ja, men då möjliggör det för att vi ska fatta bra beslut här i riksdagen. Och att Regelrådet är med och svara på remisser runt konsekvensutredningar, det Regelrådet är ju regeringens egen myndighet, ligger under Tillväxtverket. Det är ju viktigt att man lyssnar på den kritiken som kommer därifrån, för att säkerställa att företagen ska få så låg byråkrati som möjligt och kunna fokusera på sin kärnverksamhet. Och här har jag tidigare debatterat med näringsministern runt de här frågorna också. Och jag tror att vi är överens att kvaliteten på konsekvensbeskrivningarna, de måste höjas. Och att bra beslutsunderlag, det är en förutsättning för att vi ska få bra ändamålsenliga regler. Och i förlängningen så leder det här till ökad sysselsättning och tillväxt också. Och då är det slående att det är ganska många av just konsekvensutredningarna som lämnar Finansdepartementet som har
låg kvalitet. Och därför skulle jag vilja fråga finansministern, vad avser hon göra för att förbättra kvaliteten i konsekvensutredningar när det gäller utredningar som kommer från Finansdepartementet? Tack så mycket. Då går det till finansministern. Varsågod. Herr talman, jag är fullt medveten om att Moderaterna inte röstade ja till regeringens budgetproposition, men jag har inte hittat någon avvikelse i den moderata budgetmotionen vad gäller just förändringen av solskatt som vi gjordes, vilket innebär att Moderaterna rimligen stod bakom den förändring som interpellanterna nu tycks vara kritiska till. Rätta mig gärna om jag har fel. Alltså att Cecil Tengbord inte röstade, när hon röstade ja till Moderaternas budgetmotion, också röstade ja till den förändring som hon nu tycks vara kritisk till. Vad gäller konsekvensanalyser så finns det finns ett beredningskrav i regeringen. Och det är naturligtvis självklart att regeringen ska uppfylla det beredningskravet. Det är något som också granskas av Lagrådet. Och här har ju regeringen inte fått någon kritik i de här områdena för att vi inte lever upp till det beredningskravet som finns i enligt grundlagen. Utöver det beredningskravet så görs det ju konsekvensanalyser som är utöver det beredningskravet. Och det är naturligtvis viktigt att man gör sådana konsekvensanalyser. Ett sätt att säkerställa det är naturligtvis att man har utredningar som gör konsekvensanalyser och som man sedan också redogör för konsekvensanalyserna i de propositioner som lämnar regeringen och kommer på riksdagens bord. Och där är det naturligtvis ett utvecklingsarbete och där är det alltid viktigt att fortsätta att utveckla det arbetet så att man ständigt förbättrar konsekvensanalyserna. Men viktigt att påpeka, i den här frågan så fanns det en utredning som också hade gjort konsekvensanalyser och de fanns naturligtvis också med i de förslag som regeringen lämnade. Tack så mycket. Då går det till interpellanten Cecilia Tenfjord-Toftby, Moderaterna. Slutreplik. Ja. Tack, herr talman. Närmare tror jag inte att vi kan komma med ett svar från finansminister Magdalena Andersson på frågan om konsekvensanalysen av solskatten, som det faktiskt handlar om. Det handlar om konsekvensanalys, inte om innehållet av själva skatten. Men min interpellation, herr talman, bestod ju av två frågor, och lite som kollega Jörgen Warborn var inne på. Och den andra frågan som jag ställde var vilka åtgärder finansministern tänker vidta för att säkerställa att införande av skatter är motiverad och att dess konsekvenser är ordentligt analyserade. Det är en rätt omfattande fråga som finansministern väljer att besvara inte med en utan med en halv mening. I svaret från finansministern kan man läsa: och regeringen avser att även fortsättningsvis göra ordentliga analyser. Vad är detta för svar? Jag har tidigare inlägg redogjort för att endast 36% av regeringens lagförslag 2015 fick godkänt av regeringens egen myndighet, Regelrådet. Vad menar då Magdalena Andersson i sitt svar med även fortsättningsvis? Och herr talman, det blir värre. Regelrådets granskning för 2016 är ännu inte officiellt sammanställt, men går man in och läser på deras hemsida där samtliga rapporter finns tillgängliga visar det sig att bara 4 av Finansdepartementets egna 46 lagförslag fick tummen upp från Regelrådet, det vill säga att de tyckte att det var tillräckligt bra. 4 av 46 lagförslag, herr talman, fick godkänt av Regelrådet. Är det detta finansminister Magdalena Andersson menar med även fortsättningsvis göra ordentliga analyser? Ja, då, herr talman, borde vi alla vara mycket oroade. Det här är inte särskilt förtroendeingivande, det är nonchalant och det är slarvigt. Så här kan man absolut inte styra Sverige. Tack, herr talman. Tack så mycket. Då går det till Jörgen Warborn, Moderaterna, som har sin slutreplik. Varsågod. Tack, herr talman. Jag tror inte jag fick svar på min fråga från finansministern om vad hon tänker göra för att förbättra situationen vad det gäller konsekvensbeskrivningarna som lämnar Finansdepartementet. Moderaterna har ett antal olika förslag som vi utvecklat i en motion om att förbättra kvaliteten på konsekvensutredningarna. Det handlar om att intensifiera utbildningen för regelgivare. Det handlar om att regeringen ska stärka styrningen av kommittéer och utredare och annat utredningsarbete när det gäller just konsekvensutredningar. Och att man ska sätta ett speciellt fokus när det gäller företagens kostnader och konkurrensförhållanden.
Jag hör att Magdalena Andersson nöjer sig med att man inte har fått kritik från Lagrådet. Men jag skulle ändå vilja ha en kommentar på hur hon ser på kritiken som ändå kommer från Regelrådet. För det är ju en förordning att man ska upprätta de här konsekvensbeskrivningarna. Det finns en ganska tydlig checklista på hur man ska göra det. Både i själva förordningen så är det punktat vad den ska innehålla, men också i propositionshandboken, och så finns det ytterligare en checklista till det. Så en naturlig fråga blir, är ministern medveten om den låga kvaliteten på de konsekvensutredningarna som lämnade Finansdepartementet? Och hon nämner ju själv här att det kommer krävas ett utvecklingsarbete på det här området. Och vad mer konkret kan vi vänta oss av finansministern och regeringen på det här området? Tack. Tack så mycket. Finansministern, slutreplik. Herr talman, vi börjar med att säga att det förslag som regeringen nu kommer att lägga på riksdagens bord kommer att innebära betydande regelförenklingar för de som producerar solel, genom att de som har ett överskott av solel och sen säljer det vidare inte längre kommer att behöva betala skatt. Det som gällde tidigare var att man då var skattskyldig, och det blev naturligtvis väldigt krångligt om man som en bostadsrättsförening till exempel hade solceller på taket, fick en del överskottsel som man sen sålde vidare, och då var man tvungen att betala skatt på all sin solelsproduktion. Och det var naturligtvis väldigt krångligt, och det här kommer med det förslag som vi har bli betydligt lättare för till exempel bostadsrättsföreningar och andra mindre producenter av solel. Den andra frågan är konsekvensanalyser, och det är naturligtvis oerhört viktigt att man har konsekvensanalyser för de förslag man lägger, och att de konsekvensanalyserna är välgrundade och väl genomarbetade. Och här är naturligtvis ett utvecklingsarbete som har skett även under den tid som vi hade alliansregering, och det är ett kvalitetsarbete och utvecklingsarbete som självklart kommer att fortsätta under den här regeringen. Och det är naturligtvis viktigt att vi lyssnar på de synpunkter som kommer in från Regelrådet och andra instanser på hur vi kan och bör arbeta med att förbättra konsekvensanalyserna. För det är naturligtvis viktigt att riksdagen har goda underlag när man ska fatta beslut om regeringens propositioner. Tack så mycket. Med detta debatten.